M-O-N-S-T-E-R. Monsters, monsters, yes we are. Hey, Vegas got me falling apart. Dracula stealing my heart. Claudine, Wolfie make me howl at the moon. And you're a finest fish in this lagoon. Clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Vad heter den nya killen? Ryder. Säkert värsta idrottaren. Av det jag läst på hans blogg så verkar han rätt så häftig. Claude skulle göra vad som helst för en till kille till Skaltimata rullskridsbolaget. Soft! Det här stället är snurrtastiskt! Hej, Monster High är lätt ett ställe där man kan vara sig själv. Vad ska vi kolla in först? Vi kanske inte borde visa alla sportställen. Tänk om man gör sig illa! Ryder, vänta! Lära sig skrivkonst? Häftigt, va? Vi har planerat en massa voltiga aktiviteter. Klubbibblan, garnsamlarna, stensällskapet. Är det sånt ni gör för att ha kul här? Ja. Jag har hört en massa spektakulära saker om Monster High, men inget är sant. Ryder, vänta! Har ni sett Ryder? Ja, och jag kanske råkar nämna skrik. Och att det typ är det mest episka man kan göra. Va? Nej! Woohoo! Hur kunde du släppa ut honom på banan? Skaltimata rullskridskolabyrinten är farlig! Du, vi sa samma sak till dig när du ville spela. Kanske vet han bättre än oss vad han kan och inte kan göra. Vad ser du? Gick det bra? Bra! Det där var helt snurrgalet! Jag ska prova igen! Ja, kanske inte. Du sa att Monster High var en plats där jag kunde vara mig själv, eller hur? Alltså, jag är inte någon som bara sitter still. Det här är den jag är. Jag lovar att be om hjälp när jag behöver. Okej? Okay? Ja. Jag behöver faktiskt hjälp med något. Kan ni tända eld på mina hjul? Jag vill pröva hoppet igen!